Я просто смотрю. А ты кого играть? Я просто смотрю. Я просто смотрю. Fun fact, you're closer to Pancho in hype match. Kommer du ihåg det, Pancho? Pancho, kommer du ihåg när jag krossade dig? Det vet du, det vet du. Nej, det är du, va? Nu går det här med lyckan. Kom igen nu, Pancho. Jag är här sida också, jag vill inte spela. Det är så de är riktigt där kika. Shit, han gör det så. Det är väl något för det. Det här är deras första. Så det täljer inte er. Jag är inte van att se Pancho sätta kombot. Det är det. Oj, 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 Pancho vinner. Så det täljer inte er. Ta, analysera nu, Jari. Ja. Man ska alltid heja på nya rekord. Och det här är vad jag är van att se. Pancho förlorar. Kom igen, Frank. Oj, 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 Pancho är godlike. Fast... Ovanligt, Pancho vinner. Vi är en extra spelare här då. Ja, du kommer in sista sekunden. Oj, oj, oj. Here we come, save the day. Det är Pancho mot Fredrik. Vem är Fredrik? Fredrik kanske. Han bara sover och tänker. Simo! Kom igen nu! Jag tror jag vinner. Om Pancho kommer hålla på sådär så vinner jag aldrig enkelt. Fast på andra sidan kräver typ bästa matchupen i den här. Stämmer det? Ja, för de ska puncha alla bollar. Alla bollar. Bra att jag har dig här. Vissa är den på hit. Bra att jag har dig här bredvid mig, Chips. Så i den här matchupen, vad vill Blanka göra? Vinna. Hur vinner man? Blanka? Inte göra bollar helt enkelt. Så vad kan Blanka göra? Blix. Blix är bästa du kommer kunna ha mot tennis. Så det du vill se, mer Blix? Ja, han måste göra Blix om han vill vinna. Inga bollar. Lyfta bollarna så... Pancho verkar aldrig lära sig det där. Det är helt otroligt. Jag har aldrig sett en person så fort. Dash, dash, slide! Dash, dash, slide! Nu kommer han. Shoryu. Nice.
Han körde tur för att han mötte inte mig. Okej. Vill du möta mig igen? Vill du förlora igen? Nej, tur. Mot mig och Petter. Petter.